Göteborg är platsen för Saabs tillverkning av bilmotorer och växellådor. Bilmotorfabriken har för närvarande en kapacitet av omkring 30 000 drivaggregat, alltså motor och växellåda sammanbyggda, per år. Produktionen ska dock inom de närmaste åren kraftigt ökas och stora utbyggnader av verkstäderna stundar. Från Göteborgsfabriken forslas motorerna till Saabs bilfabriker i Trollhättan med stora långtradare som tar motorer till en hel dagsproduktionsbilar i en enda last. Det betyder för närvarande drygt hundratalet motorer och det är alltså en värdefull last som dagligen transporteras från Göteborg till Trollhättan. Dit har alltså Saab förlagt sin biltillverkning som fått allt större betydelse med åren för företaget och för vårt land som helhet. Eftersom Saab-bilen inte bara gör oss mindre beroende av import utan också verksamt bidrar till ökad export till en lång rad länder, däribland Amerika. Saabs bilproduktion har numera fått en omfattning som måste anses ganska betydande. Samtidigt som bilarna utvecklats och förbättrats har produktionstakten stadigt ökats och har nu nått upp i nära 30 000 vagnar per år. ...1959 invigdes den nya stora fabriken i Trollhättan och genom utbyggnader i Göteborg kommer det att bli möjligt att öka produktionen till 60 000 bilar per år eller mer än 200 fordon per dag. I motsats till många andra biltillverkare tillverkar Saab karosserna i egna verkstäder. Karosserna pressas i extra kraftig plåt med tanke på passagerarnas säkerhet. Från karossverkstaden går karosserna med hjälp av transportör in i den nya fabriken. Där går karosserna in i en helautomatisk fosfateringsanläggning för rostskyddsbehandling, varefter de går till grundlackering i den moderna målerianläggningen. Före slutlackeringen besprutas karosserna mycket noggrant med underredsmassa, vilket i hög grad ökar bilens livslängd. Efter rengöring går karosserna till slutlackering och därefter åter via taktransportör in i den nya monteringsverkstaden där karossen vid ett 40-tal monteringsstationer förvandlas till en färdig bil och en bil med flygkvalitet. I den omfattande kontrollen ingår bland annat vattenbegjutning för att kontrollera tätheten.
För närvarande tillverkas Saab-bilarna i tre olika modeller. Nämligen den praktiska sjusitsiga herrgårdsvagnen Saab 95, den eleganta femsitsiga standardvagnen Saab 96 samt den exklusiva sportmodellen Saab Gran Turismo med höjd motoreffekt och speciell utrustning som standard. Även om Saab 96 är färdig som konstruktion pågår ständigt prov för att kontrollera kvaliteten. Bland annat körs bilen genom vattensamlingar medan en man liggande på motorhuven genom en plexiglasruta ser efter att vattnet inte kommer in i motorn. Saab, ett företag för framtiden.